Peder Beer som ligger bra till inför finaldagen av PokerSM på Malta. Hur har det gått hittills för dig? Det är synd att säga annat än att det har gått bra, helt enkelt. Jag har flytit på. Känner du att du har spelat bra? Ja, jag känner att jag spelar bra i många potter. Och enstaka, man kanske kunde ha fått lite mer betalt på river och så här, men man försöker väl safea lite ibland också när det mycket det gäller. Så att hur är din position på bordet nu idag? Du menar chip eller just det? Ja, men vilka spelare du har bredvid dig och sådär? Det såg väl, utan att jinxa sig själv, så såg det bra ut vid mitt bord. Så hoppas att, men nu kan ju allt hända. Och... Har du någon speciell strategi? Ärligt talat, nej. Vi får väl se hur det helt enkelt utspelar sig. Så att, en hand i taget och se. Om... Hur mycket turneringar spelar du annars? Är det... Det blir väl rätt så mycket faktiskt. Är det din första... vad har du för andra meriter? Ja, meriter och meriter. Man har spelat många lokala turneringar, mycket kasinoturneringar. Och vunnit en hel del av dem. Och jag spelar mycket utomlands också, mycket i Vegas. Okay. Men har väl inte lyckats fått in de där jätteskrällarna. Men jag tycker det är så kul så att... Jag har det ju mer som en hobby. Men ändå tar jag det seriöst. Att jag spelar mycket, det är fantastiskt kul så att... Ja, då får vi önska dig lycka till då, idag. Okej. Tack så mycket. Tack.